Hej Anders! Hej hej! Ja, du ser, jag har dragit i det. Ja, inte än, men snart har du lite förfriskning om du ska vinna nu, eller? Jajamän! Ja, du körde en fullgasrepa här. Ja. Var det lite grann för line choice det? Ja, det är lika bra att ställa på. Ja, det var en fin repa. Ja då, det var lite släpp i början nu, säger Martin här då. Det såg ju så ut på 60 foten då. Det var lite jassigt där, men det var väl högt ändå tycker jag. Ja, absolut. Det var ingen dålig tid. Nej, det var bra. Ja. Mm. Och nu får du möta Fredrik Lus. Jajamän. Ja, honom har du mött förut? Ja, jag har kört mot honom gång förut. Ja, hur har det gått då? Jag tror att Fredrik har vunnit faktiskt. Ja, du är lite nervös nu då? Ja, det är ju tajt. Ja. Mm. Önskar du lycka till på finalen. Ja, tack så mycket. Hej Micke. Hej. Fredrik slog ut det. Ja, det var väl inte oväntat eller? Han brukade inte göra så mycket misstag. Eller? Nej. Han var med för länge. Men du har haft en tung helg med bränsle hit och ja, dit. Ja, det har krånglat hit och dit. Och så tänkte man att loggen skulle bli ordnad. Eller hade jag ju ordning på. Men då var det ju en massa annat krångel. Så den stördes ut så vi blev tvungna att koppla bort. Ja, men alltså, det är ju tre i varje fall nu så. Ja, det är ju egentligen över förväntan. Med tanke på... Jag hade ju velat åkt en mitten åtta i alla fall, så hade det känts roligare att åka den och lasta. Men då har du ju någonting att se fram till nästa gång. Ja, det är väl så det blir. Det är väl så det blir. Och så svetsa ljuddämparna. Ja. Med 1000 bitar tror jag nu. Tackar så mycket. Tack. Kolla stiften. Hej Fredrik. Hur kändes semifinalen igen då? Ja, nu kändes det bra. Det var ju under kontroll allting så att... Ja, du slog ut Västerin, nykomlingen. Jajamän. Ja. Man måste göra det ibland då. Och nu får du möta Anders Ed. Jajamän, och nu ska han få sig. Det är härligt. Jajamän. Tackar.
han är med. Han drar helt enkelt upp. Hej, här har vi en slagen man. Första förloraren, eller vad kallar man det för? Ja, det är väl så man kallar det. Ja, det var jämnt med dig och Anders över mål, va? Nej, då hade vi lite mera problem än så. Ja. Jag gick lös direkt efter start. Ja. Jag hade laddat lite för mycket den här gången. Ja, det var ett försök i varje fall. Ja, det var det jag trodde, men man livrar sig, vet du. Då tar du nästa gång då? Ja, nästa gång. Men det gäller att få bilen gå fort. Ja. Utan gas, vill jag få säga, precis. Ja. Du får leta rätt på elfeler du har haft. Jajamän. Bättre lycka nästa gång. Ja, yes, okej. Tack, hej.